Michel, stop! Timmetall. Klockan är fem och dagen går ifrån oss. Stå nu upp. Det är gott med sommarferie. Så, jag hörde ny FHM var kommit i posten. Hä? Jag vet inte med det här, men jag har en särre drömmare sist. Javäl. Ja, jag tror jag har fått trauma av allt som har skett. Såhär, Andreas är död. Folk som vi har jaktat på i flera uker död. Och det enaste vi tränger att bekymra oss för, det är den här jobben som jag har mest. Ja, grejt nog. Åh, kan man folk alltid komma i den här jävla frukosttiden? Klockan är fem. Det är inte damers fel att vi spiser så sent. Hvordan overlevde du? Mens jeg snakket med dere om vår lille avtale, hadde samtalen den kakerlakken overhørt samtalen vår. Deretter kom Santana og Miguel opp til meg for å konfrontere meg med hendelsen. De var altså rett i huset mitt med pistol begge to. Jeg lurte på hvorfor de ville gjøre dette, men før jeg rakk. Og spørsmålet selv sendte han meg rett i ryggen. Han bedde seg ned mot meg og skrek meg i øret. Jeg overhørte samtalen din med han og Nils jævla forreder. De gikk mot døren, og jeg latet som jeg var død for ikke vekke mistanke. Det var da jeg ringte Arne for å advare dere mot Santana og Miguel. Si meg, hva skjedde med Santana? Ja, det startet jo egentlig når vi fikk en telefon ifra deg. Da kom jo han, Santana og Miguel kjørende nedover. Og når vi støtte på dem, så hamnet vi så klart ut for skuddveksling. Og vi trodde vi hadde kontroll over situasjonen helt til vi skulle føre bort han, Santana. Plutselig hørte jeg et skudd. Og så når jeg skulle snu meg rundt for å se hvem som var scout, så var personen borte. Han Santana lå på bakken. Jeg har en mistanke om hvem det kan være. Men da må jeg sende dere på et lite oppdrag. Det spørs jo helt hva det oppdraget innebærer og hva jeg får for det, så klart. La meg bare forsikre dere. Hvis dere gjør dette for meg, så vil dere ikke angre. Ikke faen om vi gjør det her. Hvis vi ikke gjør det, så blir du aldri slutt på faenskapet. Ja, med å spionere på en av rivalene til Andreas gjør noe neppe saken noe bedre. For alt vi vet, så er det noe vi som blir spionert på. Du, hva er det verste som kan skje? Vi blir drept. Ja, men vi har ikke jobb, og ikke har vi penger, så det er jo enten et forsøk eller sulte ihjel. Ja, men vi kan jo alltid gå til NAV. Det här är meningslöst. Du, jag har bara varit där i två timmar. Ta och chilla ner. Ja, men hon ligger och spionerar på en fyr som mest sannsynligt inte har gjort något, har ingenting för sig. Det är ju också därför vi är. Det får se om man gör dem i sänkel eller inte. Ja, ge mig en jävla kikkel. Det enaste han har gjort är att läst avisen, gått på do och druckit kaffe. Det skriker inte akkurat kallblodig drapsmarana. Kom igen, lite mer tid. Det är ju knarna har företags idag. Nei, vet du hva? Vi sløser bare tid med å være her. Har vi noe bedre forslag til hvordan vi kan tjene penger der, hæ? Nei, jeg tror kanskje vi burde støk. Nei, hva i helge?
Приготовьтесь умрить, суки! Nu är jag drita lei, nu går vi upp och skjuter han. Ja, vi vet ju som det är han, Dimitri. Det drita är han skjuter efter oss. Vi har fått sällskap. Nu får man aldrig en normal dag! Vi tar andra sidan så här den här sidan, okej? Okej. Han skulle dö i någon sätt. Ja. Ska vi så kommer? Vad är det som skedde? Hockey peiling, vi satt där inne och diskuterade och plötsligt kommer ett tre stycken in och börjar skjuta efter oss. Hade de nu en speciell beklädning? Ja, de hade alla Halloween-masker på sig. Akkurat. Typisk Dimitri. Han har säkert sänt dem efter oss för det är ju spionerat på honom. Det du vet. Ska man bli kvitt ogräset så må man ruska det upp med roten. Han springer over på andre siden. Riffa loss seg, og switcher over til plan B. Jag gillar. Vad är det där för något? Det är Sputnik 1 i 2. Jag tror jag grejer det. Det är en småjustering. Den är däremot. Den tränger ingen justering. Jag tror du sa han var jamma. Nej, jag fick honom. Har någon Nilsen sent för att räpa det? Jag skjønner ikke hvem jeg sa tipsene der.
jag var på dom. Nej, du, jag tror du ska hoppa över den domen tätt. Ja, får jag gå ut och pjäs. Jävla Dias. Arne! För sist. Arne. Min lilla marionett. Du lurer säkert på varför du är här med mig och Hector på vårt lilla huvudkvarter. No. Vi hade ju en avtal. Kolla, Nils. Det är jag som pratar nu. Arne. Lille mör. Din begränsade hjärna kan aldrig famna om allt det jag har satt igång. Drunner helt fra begynnelsen av. Så var det jag som fick Tommy till engagera er till att dräpa Carlito Rodriguez. Ja. Och det var jag som iscensatte hela operationen med Santano. Ja. Du ser det inte. Nej. Bankranier sitter på pengen. Santano fick Dimitri till att kverka Santano. Hvordan? Jo, han trodde att jag var död. Så det var bara att kvitta sig med Santano, så var han en härskeri under världen. Men det var en liten bög igen. Jag var i livet. Vi drabbade om Dimitri. Ja. Och varför tror du att det var slik? Du satte han upp det där. Ja. Och nu ska jag träcka mig tillbaka. Jag ska till Bahamas. Jag ska bli kvitt de sista tråden. Det är dig, Arne. Och Nils. Och Nils borde vara här nu. Hector är en god man med pistolen. Nu är det bara dig och Hector igen. Vi
Jeg kan ikke ha noen løse tråder. Da det bare deg igjen, Arne. Nils.